Spring, spring. Han andra är här uppe. Han är död. Oh, skjuta, skjuta. Down, down. Oj, oh, jävlar vad jag faktiskt tog han i huvudet. Han har self-res. Spring, skjut på honom. Om du kan. Han är död. Det är bra. Jag plejtar. Jag drar UAV. Där var en snubbe som hoppade. Jag får på honom. Det är 1-2. Oh, någon köper ut här. Nej, jag blir skjuten i ryggen, Epe. Lägg en smoke om du kan. Lägg en jag smoke har ingen smoke. Jag kommer bli snipad och dödad. Jag har ingen smoke. Jag kommer bli dödad. Han står rakt fram här. Kom upp då då. Skjut på honom. Ser du där? Spring bara, jag drar min cell. Han är precis här borta. In i tältet, in i tältet. Ja, jag har ingen vapen, vänta. Det är lugnt, det är lugnt. Kom tillbaka, kom tillbaka, kom tillbaka. Nej, det finns ingen baksida till tältet. Jag wastear min stund. Låt han vara, bara. Du vet ju vart han är. Har du tagit en load av Ghost? Ta en Ghost load. Nej, jag har en Ghost, jag har en Ghost. Passa han kommer ju komma här. Han är helt... Vi kan knulla honom när han kommer ut. Ja, men passa rygg också. Där sitter han på mina. Jo, passa ryggen. Men kolla nu då, nu kommer han här. Vilken sekund som helst. Eller har han stuckit? Det tror jag. Det var du som sa. Nej, han är där. Han är där. Ser han. Ryggen, ryggen. Japp. Spring. Fan alltså, det är så jävla tråkigt. Vad gör du Jesper? Mannen, jag... Varför lägger du ingen covering fire? Vadå, vad ska jag göra? Mot dem. De skjuter jag mig, lägger covering inte. Fire. Jag blir ju också skjuten. Det är så jävla löjligt alltså. Jag fattar inte mannen. Men jag ser dem ju inte. Nej men du måste ju se, du stod ju på snubben som var bakom oss. Jag förstår inte. Jag fattar verkligen. Käften nu, kör bara. Ja. Så jävla mycket pekarfinger alltså. Jag har en snubbe rakt. Jag kommer behöva landa på mina... Ja, jag kommer behöva landa på min loadout. Där jag dog. Nej, de skjuter på mig. Ja, det gör jag. Nej, så jävla. Alltså, vi hade ju ingen kollat dem där. Hur ska jag lägga cover fire på någon som är ingen aning om? Det är omöjligt. Vi dödar någon. Jag pushar fram till transplate för jag hade typ inga. De börjar skjuta på mig. Jag lyckas dyka bakom väggen. Jo, men så... du springer ju. Jo, jag vet, men det är bara det. Jag hinner inte. Jag stod i stormen också typ. Så jag drog gasmasken och höll på precis där när jag höll på att dö. Så det är så här, jag skulle bara typ ta hans plate lite snabbt. Så. Jag vet, men... Ja. Det är ju bara så här. Vi dödade ju typ 20 personer någon gång. Vadå, vi hade 11 kills liksom. Det är bara det att du sprang förbi mig där jag var liksom. Så var du uppe på kullen och bara, jag vet inte vart de är. De står två och skjuter på mig där jag ligger downad. Och du liksom springer det förbi ju på det typ, som jag tycker det är märkligt. Det händer ju på en halv sekund att du blir downad liksom. Går ju jo, så jag vet, snabbt. Du står ju där och lutar, det är det som är grejen. Nej, jag lutar ingenting. Jag springer rätt över hans kropp in i stormen. Och sen typ står jag bakom muren där. Så skjuter de på dig. Ja, det är det jag menar. Som att jag är liksom bakom. När du vänder dig om sen, då måste du se vart det kommer ifrån, tänker jag. Det är bara inte så... reagera med stormen och alltihopa, liksom. Vad sa du? Jag hinner ju typ inte reagera med stormen och alltihopa, liksom. Jag pushar ju bara han... Eller pusha. Ja, han stod typ rätt framför mig när han dog. Så jag bara, jag plockar platesen så svänger jag tillbaka. Och då är det så här... Gick rätt in i stormen så hörde jag han bara skjuta på mig. Täckte bakom den här lilla muren som var där. Och sen var du typ downad och så bara... Fuck! Revive dig i stormen liksom. Eftersom att båda två sköt... Jag var ju inte i stormen. Eftersom att båda två sköt på mig samtidigt så kan de ju inte ha skjutit på dig. Ja, de började ju skjuta på mig. Båda två sköt på mig. Det tar ju ja, det var ju i sådana fall efter de dödade mig. Nej, de började skjuta på mig. Och så sprang jag runt muren så började de skjuta på dig direkt.